we're on our way to Kamenica, which is the site of the police high school for Serbia. The police high school is a four-year high school for young men from ages 14 to 18. The high school develops police officers for the future. The current system is a four-year vocational education that these students will get in addition to their normal academic studies that any high school student would get. So, in cooperation with the Serbian government, in cooperation with OSCE, we are working to do a comprehensive police force to address the problems of the modern world. Vandring kring skolan visar hur pojkarna bor och lever. Standarden kan kännas låg för oss västerlänningar, men den är verkligen på uppgång. Detta toalettutrymme till exempel är under renovering. För högst på prioriteringslistan ligger naturligtvis pojkarnas utbildning. En annan prioritering är motionen, som är viktig såväl för yrket som för gemenskapen. Och eleverna verkar trivas. Det här är en 17-årig elev som gått 2,5 år på skolan. Och det har varit en stor möjlighet för honom att få börja här. Svaka na čemu škola ima veliki značaj na čemom životu i napredku, pre svega u obrazovanju, znači i uopšte. Volio sam čovjek posao i uopšte, znači posao u zaštiti građana i tom delu. Vårt nästa besök går till Belgrads centrala delar och Östeuropas största domstol. Här har man framförallt specialiserat sig på krigsbrott. Stora fall med över 60 anklagade har tagits upp här. Place for the judges, this is the place for the prosecutors. This is the place for the defendant lawyers. This is the place where the person who is giving their testimony takes place. Behind these bars, this is a bulletproof glass, and these bars, this is the place where the accused persons are sitting. And behind this glass, after, as you can see, on these blue chairs after that, this is the place for the public. OSCE is helping us in a legislative part of our activity. When we are making a draft of new laws, like new war crimes law. OSCE is helping us a lot by their experts, giving us the experts and giving us the expert opinion. They are monitoring our trials and they could tell you how our trials look like. Then they are organizing conferences and seminars. OSCE bidrar på många olika sätt till att förbättra samhället. Något som polisskolan och domstolen visat oss. OSCE är alltså inte bara ett ekonomiskt stöd, utan fungerar med rätt expertis och verktyg som vägledning för länder i demokratiseringsprocesser. Den situationen i Serbia akkurat nu som du spör om, den är självklart på ett vis komplicerad. Men det jag kan säga är att den är mycket, mycket bättre än där jag kom här första gången för 6 år sedan. Framdeles komplicerat både politiskt, ekonomin är svårt och vanskelig fortsatt. Allt det med övergång som vi har snackat om, övergång till ett nytt system, är inte på plats ännu. Det är mycket att göra fortsatt med det. Så att vi är typiskt nu, vill jag säga, vi är nästan halvvägs i en slik övergångsfas. Och det är därför vi fortsatt trängs här, att OSCE fortsatt trängs här. För en dag vill komma med när jag och tror jag, där vi kan lägga ner den regimen, den kan försvinna. Och vi är färdiga med Europa, den är gjort. Det är det vi må hoppa på, det är det vi må tro på. Det finns en väldigt potentialkraft i OSSE som ännu inte utnyttjar.
Vi har genomgått olika svåra perioder i organisationen, men jag är övertygad om att den har en roll att spela. Kanske är OSCE okänd i väst, men en medial uppmärksamhet står inte högt på listan. Såväl ekonomin och arbetskraften går till OSCEs högsta prioritet, nämligen fältarbetet. Som det säger, från Vancouver i väst till Vladivostok i öst. Organisationens bredd är dess svaghet, men samtidigt och kanske framförallt dess styrka. Precis som de tre dimensionerna, det politiskt-militära, det miljöekonomiska och det mänskliga. Så denna bredd och detta multidimensionella tänkande resulterar i en unik och effektiv, världsomspännande organisation.